För mig handlar toleransprojektet om gemenskap. Det är väldigt roligt. 1, 2, 3. börja om. 1, 2, börja om. Okej. 1, 2. När jag började toleransprojektet var jag osäker på mig själv och att mina åsikter kanske sågs fel av de andra. Men efter TP och Polenresan så har jag blivit mer säker på mig själv och tycker att mina åsikter också gills och är rätt. Toleransprojektet har hjälpt mig med att läsa. Jag som har dyslexi har svårt med läsning och skrivning. Men på toleransprojektet har vi skrivit så mycket så att jag har lärt mig att hantera lättare. Toleransprojektet har varit viktigt för mig för att jag har lärt mig kunskaper och jag vill att jag ska kunna sprida mina kunskaper. Och jag har blivit modigare och jag har litat på mig mer nu. Det bästa med toleransprojektet är att man får lära känna nya människor och det hjälper en genom skolarbetet. Trötta arm. Jag kollade runt för att försöka förstå vad som hände. Då såg jag en liten flicka med en stor väska där det stod ensamkommande barn. Jag sökte till toleransprojektet för att jag har alltid haft jättesvårt att prata med folk och jag vill få lättare att prata med nya människor. Toleransprojektet har gett mig vänner för livet. Resan är helt fantastisk och väldigt lärorik. Jag får hjälpa åt med knät. På riktigt. Bra, ni är klara. Jag sökte till toleransprojektet för att jag ville lära mig mer om judendomen och Auschwitz och hur Hitler mördade judarna och hur det var för judarna att bo där innan det där hände. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Jag ska räkna upp till 100 prick. 100 nationella katastrofer. Ja, men nu är du på siffrorna igen. Ja, vi ställer upp människorna. Förut så tyckte jag att det var jätteläskigt att stå framför folk, men nu har jag kommit över det. När jag började här var jag väldigt osäker på mig själv. Jag visste inte riktigt vem jag var. Men nu vet jag det lite mer. Det är väldigt värt att gå här. Ja, man missar skolan men man lär sig saker som man inte kunde lära sig i skolan. Jag utvecklas genom att jag är mer självsäker i mig själv och vågar stå inför andra. Här på toleransprojektet så lär de dig att hitta ditt inre rum. Genom vissa berättelser, genom händelser och mycket annat. Jag har hittat mitt inre rum. Och han kommer. Men det är inte riktigt samma man. Han är ju lite böjd och han går mycket saktare och han stannar i mitten. Han är tyst en lång stund. Lite kutryggig och så höjer han upp blicken och de ser ju att han är lite fuktig i ögonen. Och vad är det? De har knappt vad han säger. Jag sökte till toleransprojektet för att jag ville lära mig mer om andra kulturer.